Idag släpptes Handelsbankens konjunkturrapport som är en prognos av den ekonomiska utvecklingen i Sverige. Bankens ekonomer tror på ljusare tider för svensk ekonomi framöver där konsumtion kan vara en del av nyckeln till framgång. Dessutom så spås sjunkande inflation, stärkt krona och sänkta räntor. Och med oss här för att prata mer om rapporten har vi Handelsbankens chefsekonom Kristina Nyman. Välkommen och god morgon. Ja, god morgon. Den svenska kronan har varit svag länge nu. Finns det något hopp om att den kan stärkas snart, skulle du säga? Jo, men vi säger så här att vi ger inte upp om kronan. Men till semestern kan den nog vara fortsatt svag på de här nivåerna. Men efter sommaren tror vi att vi ska kunna börja få en mer liksom, tydlig varaktig förstärkning av kronan. Det kommer ta tid innan den kommer ner till vad vi betraktar kanske som lite liksom, starkare eller normala nivåer. Men vi räknar med en successiv förstärkning. Var ser ni att kronan står mot dollarn och euron vid årsskiftet? Vad säger någonting om den prognosen? Ja, nej, men vi tänker att det successivt går neråt. Och nu bara för det så kommer jag inte exakt ihåg årsskiftet. Men vi fortsätter ner och vi tänker att om man tänker på längre sikt så tänker vi att kronan ska ner mot 10 kronor mot euron och 8,50 mot dollarn. Men det kan ta ganska lång tid. Så att för att få lite perspektiv då, i slutet på 2026 så ja, men runt 10,60 kanske något sånt. Så att det tar ett tag. Bra. Vidare till inflationen som är på väg nedåt från riktigt höga nivåer. Kan vi pusta ut nu? Ja, nej, men det ser ju faktiskt ut som att centralbankerna lyckas med det här. Vi har kallat det nästan för ett reptrick. Att klara av att få ner inflationen genom att höja räntorna utan att liksom, ekonomin kraschar fullständigt och vi får liksom, väldigt hög arbetslöshet. Utan det ser ut nu både i Sverige och andra länder som att man får ner inflationen. Den fortsätter neråt. Det kan bli en knagglig väg på slutet här. Men vi tycker ändå att riktningen är ganska tydlig. Riksbanken har ju börjat sänka räntan. Hur ser prognosen ut för styrräntan resten av året? Jo, men då tänker vi att nu sänkte de i maj till 3,75 från 4. Och sen så tror vi att man ändå vill ha lite tid att utvärdera både vad som händer om vi hushåll blir väldigt glada och börjar konsumera väldigt mycket. Då kan ju inflationen börja ta fart igen. Så att vi tänker att det dröjer till september innan man sänker nästa gång och sen ytterligare i december. Så två gånger till i år. Jag tror också att Riksbanken vill ha liksom lite koll på vad som händer med kronan här under sommaren för att om vi sänker och andra centralbanker inte gör det som den amerikanska, då kan kronan fortsätta att försvagas eller åtminstone ligga svag. Och blir den för svag, då kan det börja bli besvärligt även ur ett svenskt inflationsperspektiv. Så att man vill ha lite koll på det där. När det gäller BNP så räknar ni i er prognos med att svensk BNP stiger med 2,8% nästa år och 2,4% 2026. Det är snabbare än i de flesta europeiska länder. Vad är det som ligger bakom det här? Ja, men vi är ju en räntekänslig ekonomi. Så att, svensk ekonomi har ju fallit ganska brant ändå, får man säga. Även om arbetsmarknaden klarar sig relativt sett bra ändå. Men BNP har fallit. Och det är ju räntekänsliga hushåll som har dragit ner på sin konsumtion. Och vi har ju sett ett kraftigt ras i bostadsbyggandet. Nu när vi börjar liksom få lite räntesänkningar och hushållen också börjar förvänta sig fler räntesänkningar samtidigt som inflationen då kommer ner. Det betyder inte lägre priser, men priserna stiger inte så snabbt längre. Och så börjar löner stiga lite snabbare, så börjar vi få lite mer köpkraft. Och sen räknar vi dessutom, och det här är kanske den stora skillnaden utöver att vi är lite mer räntekänsliga, men mot Europa. En stor skillnad då är att vi har betydligt mer bättre förutsättningar att bedriva en mer expansiv eller aktiv finanspolitik. Att regeringen kan, vi har så låga offentlig skuld, så regeringen kan börja, ja, vi tror på skattesänkningar och att man kommer också ge pengar till kommunerna och satsa en del på infrastrukturinvesteringar. Och så försvaret ska vi inte glömma heller, kommer dra mycket pengar. Och det här gör att vi kan få starkare tillväxt, hushållen framför allt, men också en del offentlig konsumtion då, kopplat till försvar och kommuner. Gud, vad bra förklarat. Tack. På det stora hela så målar ni upp en relativt positiv bild. Vad är det, tror du, eller tror ni, är det som skulle kunna ställa till det för att få det att vända åt fel håll, så att säga?
Framförallt så handlar det väl om man faktiskt skulle få problem igen med inflationen. Att det kommer någonting som gör att priserna börjar stiga igen. Vi har sett i USA hur den här inflationsnedgången har stoppat upp. Och då har det liksom dröjt med amerikanska räntesänkningar och de skjuts på framtiden hela tiden. Och vad kan det vara som kan hända? Ja, men dels kan det vara såna här saker som det som händer nere i Mellanöstern och via oljepriser och så. En sån chock brukar man normalt som centralbank kanske inte bry sig så mycket om för att den försvinner. Men när vi har haft en inflationsmiljö då kan det här börja slå igenom i priser igen. Och sen så skulle konsumtion ta sig väldigt kraftigt så kan det ju bli lättare för företag att höja priser igen. Och vi har ju nu varit i en liksom, lite mer prishöjarmiljö får man ju säga de senaste åren. Och det gör att det kan gå mycket snabbare. En del där vi ju ser att det inte blir så någon egentlig återhämtning, det är bostadsbyggandet. Där räknar vi med att det kommer att ligga kvar på de här nivåerna. Det är liksom vårt huvudscenario. Och så trots en återhämtning i hela ekonomin så ser vi ingen riktig återhämtning för bostadsbyggandet. Och det har att göra med att byggkostnaderna är väldigt mycket högre, det är 30% högre. Mm. Hushållen har ändå liksom en försämrad köpkraft i och med att ränteläget kommer att vara högre även när räntorna sänks. Och samtidigt så växer inte befolkningen speciellt mycket i Sverige längre. Och det betyder att även om vi ligger kvar på de här byggnivåerna så kommer vi till och med bygga mer än i takt med befolkningen. Och vi kan till och med bygga bort en del bostadsbrist. Så att, vi ser framför oss ungefär de här nivåerna på bostadsbyggande. Ja, ni kallar det ett lågt bostadsbyggande. Är det nya normala helt enkelt? Ja, precis. Ja. För att vi pratar ju mycket om, och Boverket har haft de här prognoserna, att det behöver, eller prognoser, de har haft ett... en bedömning av att det behöver byggas kanske 65 000 bostäder per år för att både hänga med befolkning och för att bygga ikapp tidigare bostadsbrist. Men det var med tidigare befolkningsprognoser och utveckling. Och nu har det liksom varje gång man gör en ny befolkningsprognos, det är Statistiska centralbyrån som gör dem, så ser vi att det blir långsammare och långsammare. Det är framförallt lägre invandring då som ligger bakom det. Men också faktiskt lägre födelsetal som man räknar med framöver. Mm. Och det här gör ju att det behöver inte byggas lika mycket då. Sen har vi vissa orter där det fortfarande är brist. Och ungefär hälften av Sveriges kommuner säger att de fortfarande har brist. Förut var det, för ett år sedan var det 2/3, nu är det ner på hälften. Men som i storstadslän och högskolelän och sådär. Men där ser det också ut som att byggandet är lite högre än i resten av landet. Och sen är Norrland lite av en specialfaktor. För där behöver man ju bygga för att kunna attrahera folk. Så det ser lite annorlunda. Just det. Så att, ja, den sektorn, man får nog vänja sig vid att det kommer att se annorlunda ut. De har ju haft det väldigt tufft, men att det är ett nytt normalt där. Intressant. Det var min sista fråga. Stort tack igen för att du kom hit.